Ja, det var väl 11 år sedan någonting bloggen såg Nisse Jansson som då tränade mot Motala AIF. Ja, det var det. Nu är du tillbaka i Motala-fotbollen som festfixare. Ja, den här gången är jag där. Ja. Fotbollsskalan, ja, vad säger du om kväll? Riktigt bra kväll lite. Så. Ja, hittills har det varit helt suveränt och det finns ingenting som pekar på något annat resten av kvällen. Nej. Ja, väldigt chockartat att få se. Jag trodde det var en annan Nisse Jansson, men sen såg jag hur lik det var den andra Nisse Jansson. Det måste vara den Nisse Jansson. Så jag trodde de skämtade när det... Så. Men så många... Man vet inte allt om alla. Så det är roligt. Allt är roligt. Men berätta om din bakgrund i showbusiness och så. Nej, det börjar ju i början på 2000-talet om man säger det. Ja. Det här egentligen startade upp som ett vad i höst, på hösten 2000. Mm. Och sen har det bara levt vidare så att kombinerat med att man har hållit på med fotboll och jobbat med fotboll på olika sätt som man haft det här vid sidan om. Jaha. Mm. Så det har bara blivit mer och mer av. Är du ledare för det här gänget då? Eller? Ja. Janssons frestelse. Ja, precis. Hur många är ni totalt då? Vi är 10 stycken på scen som jobbar med det här. Mm. Och är det en heltidssyssla för dig eller vad? Nej, det är det inte. Hur många gig gör ni då? Vi kanske ligger på någonstans runt 50 per år det har varit då. Så att snittar kanske på ett i veckan eller något. Sen går det i olika perioder mer och vissa perioder mindre då. Ja. Så att jag jobbar kvar med fotbollen vid sidan om det här då. Vad gör du i fotbollen idag då? Just nu är jag klubbchef i KIF Örebro i damallsvenskan. Ja, det är jag. Har varit så i sen september. Ja. Innan dess så var det Degerfors. Då har du bra kontakt med Björn Kärvin och ja, han kommer ju från KIF Örebro så att via Karlslunds IF. Mm. Så att honom både känner jag och har bra kontakt med. Vad minns du från din tid i MIF då? Vi hade en bra... har du jobbat med Bosse där. Ja, precis. Vi hade en bra start. Vi tog ju två ganska bra skalper i början och trodde väl mycket på det, men det var ju omläggningen till Superettan. Mm. Det krävdes ganska mycket för att lyckas med det. Mm. Sen är det ju som alltid att när det inte går bra att man känner att man kunde ha gjort andra saker bättre, men nu är det ju så här. Och sen har ju MIF lyckats under både Dave Mattsson och Björn här nu och tagit sig upp i en bra nivå, så att vi får hoppas att det fortsätter uppåt. Ja, vad kul att se dig. Ha det så bra. Detsamma. Tack.